Måla. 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 Mjölk. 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 Tryck. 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 Tumme. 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 Molning. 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 Varm. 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 Springa. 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 Stor. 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 Kyckling. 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 Anka. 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 Måla. Måla. Mjölk. Mjölk. Tryck. Tryck. Tumme. Tumme. Molning. Molning. Varm. Varm. Springa. Springa. Stor. Stor. Kyckling. Kyckling. Anka. Anka. Dra. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Peppar. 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 Peppar.
Väder. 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 Post. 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 Söt. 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 Hungrig. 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 Närvarande. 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 Resten. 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 Dra. Dra. Njut av. Njut av. Skaffa sig. Skaffa sig. Peppar. Peppar. Väder. Väder. Post. Post. Söt. Söt. Hungrig. Hungrig. Närvarande. Närvarande. Resten. Resten. Förstå. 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 Kanin. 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 Hjälp. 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 Simma. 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 Anteckningsbok. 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 Bok. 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 Klassrum. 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 Kort. Kort. Kort.
kort, flytta, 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 värma, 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 förstå, förstå, kanin, kanin, hjälp, hjälp, simma, simma, anteckningsbok, anteckningsbok, bok, bok, klassrum, klassrum, kort, kort, flytta, flytta, värma, värma, spela, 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 låna, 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 snabbt, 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 moster, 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 sur, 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 rör, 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 gul, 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 hög, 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 punkt, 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 caps, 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 spela, spela, låna, låna, snabbt, snabbt,
Moster. Moster. Sur. Sur. Rör. Rör. Gul. Gul. Hög. Hög. Punkt. Punkt. Caps. Caps. Kjol. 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 Inbjudan. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Hård. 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 Passera. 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 Hata. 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 Go. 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 Hoppa. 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 Oroa. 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 Skön. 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 Kjol. Kjol. Inbjudan. Inbjudan. Tvärs över. Tvärs över. Hård. Hård. Passera. Passera. Hata. Hata. Gå. Gå. Hoppa. Hoppa. Oroa. Oroa. Skön. Skön. Blåsigt.
Blåsigt. Blåsigt. Blåsigt. Tror. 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 Små. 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 Mormor. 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 Vilja. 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 Skjorta. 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 Cykel. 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 Djur. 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 Trevlig. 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 Öga. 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 Blåsigt. Blåsigt. Tror. Tror. Små. Små. Mormor. Mormor. Vilja. Vilja. Skjorta. Skjorta. Cykel. Cykel. Djur. Djur. Trevlig. Trevlig. Öga. Öga. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Hatt. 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 Kärlek. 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 Sjuk. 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 Sjuk.
Baseball. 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 Tuo. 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 Controllera. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Av. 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 Middag. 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 Ha sönder. Ha sönder. Hatt. Hatt. Kärlek. Kärlek. Sjuk. Sjuk. Baseball. Baseball. Tå. Tå. Kontrollera. Kontrollera. Kolla på. Kolla på. Av. Av. Middag. Middag. Arg. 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 Lim. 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 Valp. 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 Gå. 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 Tidigt. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Yeah. Yeah. Yeah.
Ge. Godis. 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 Låg. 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 Arg. Arg. Lim. Lim. Valp. Valp. Gå. Gå. Tidigt. Tidigt. Ring upp. Ring upp. Ha kvar. Ha kvar. Ge. Ge. Godis. Godis. Låg. Låg. Elefant. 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 Potatis. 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 Stol. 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 Sväng. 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 Runda. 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 Ledsen. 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 Polis. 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 Ljuv. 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 Flyga. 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 Blå. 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 Elefant. Elefant. Potatis. Potatis. Stol. Stol.
Sväng. Sväng. Runda. Runda. Ledsen. Ledsen. Polis. Polis. Ljuv. Ljuv. Flyga. Flyga. Blå. Blå. Ris. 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 Start. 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 Lila. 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 Brorsan. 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 Krutta. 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 Känna. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Häst. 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 Farbror. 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 Baka. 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 Ris. Ris. Start. Start. Lila. Lila. Brorsan. Brorsan. Krutta. Krutta. Känna. Känna. Tycka om. Tycka om. Häst. Häst. Farbror. Farbror. Baka. Baka. Nacke.
Nacke. Nacke. Nacke. Behöver. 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 Kläder. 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 Steka. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Vatten. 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 Näsa. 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 Tacka. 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 Igen. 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 Dröm. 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 Nacke. Nacke. Behöver. Behöver. Kläder. Kläder. Steka. Steka. Lära sig. Lära sig. Vatten. Vatten. Näsa. Näsa. Tacka. Tacka. Igen. Igen. Dröm. Dröm. Göra. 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 Salt. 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 Kall. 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 Ha. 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 Ha.
Skrivbord. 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 Lektion. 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 Sylt. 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 Se. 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 Avsluta. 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 Fisk. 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 Göra. Göra. Salt. Salt. Kall. Kall. Ha. Ha. Skrivbord. Skrivbord. Lektion. Lektion. Sylt. Sylt. Se. Se. Avsluta. Avsluta. Fisk. Fisk. Strumpor. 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 Tjock. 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 Billig. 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 Komma. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Lyssna. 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 Säker. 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 Växla. Växla. Växla.
växla, dö, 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 dö. Vegetabiliska, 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 vegetabiliska. Strumpor, strumpor, tjock, tjock, billig, billig, komma, komma. Känna till, känna till, lyssna, lyssna, säker, säker, växla, växla. Dö. Dö. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Får. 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 Räkna, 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 räkna. Ben, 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 ben. Ful, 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 ful. I, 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 i. Prova, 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 prova. Läsa, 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 läsa. Blåsa, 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 blåsa. Höger, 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 höger. Slips, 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 slips. Får, får. Räkna, räkna. Ben, ben,
Ful. Ful. I. I. Prova. Prova. Läsa. Läsa. Blåsa. Blåsa. Höger. Höger. Slips. Slips. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Borsta. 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 Efter. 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 Groda. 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 Besök. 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 Dun. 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 Linjal. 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 Sälja. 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 Döda. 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 Bröst. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Borsta. Borsta. Efter. Efter. Groda. Groda. Besök. Besök. Dun. Dun. Linjal. Linjal. Sälja. Sälja. Döda. Döda. Bröst. Bröst. Öra.
Öra. Öra. Öra. Svart. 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 Penna. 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 Växa. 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 Lära. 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 Jobb. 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 Ägg. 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 Mun. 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 Fot. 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 Vita. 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 Öra. Öra. Svart. Svart. Penna. Penna. Växa. Växa. Lära. Lära. Jobb. Jobb. Ägg. Ägg. Mun. Mun. Fot. Fot. Vita. Vita. Promenad. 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 Tvätta. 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 Leende. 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 Tallrik. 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 Tallrik.
Orm. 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 Fröken. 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 Vår. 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 Fotboll. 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 Vem. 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 Tandläkare. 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 Promenad. Promenad. Tvätta. Tvätta. Leende. Leende. Tallrik. Tallrik. Orm. Orm. Fröken. Fröken. Vår. Vår. Fotboll. Fotboll. Vem. Vem. Tandläkare. Tandläkare. Långsam. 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 Räv. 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 Färg. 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 Torr. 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 Hacka. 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 Sjuksköterska. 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 Plocka. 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 Tärningar. Tärningar. Tärningar.
Tärningar. Förlåt. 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 Fattig. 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 Långsam. Långsam. Räv. Räv. Färg. Färg. Torr. Torr. Hacka. Hacka. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Plocka. Plocka. Tärningar. Tärningar. Förlåt. Förlåt. Fattig. Fattig. Nötkött. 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 Hoppas. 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 På. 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 Kök. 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 Grön. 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 Axel. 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 Hund. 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 Röd. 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 Mycket. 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 Sluta. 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 Nötkött. Nötkött. Hoppas. Hoppas. På. På.
kök, kök, grön, grön, axel, axel, hund, hund, röd, röd, mycket, mycket, sluta, sluta, anlända, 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 smutsig, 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 kock, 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 gris, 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 blomma, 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 vänta, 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 sova, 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 armbåge, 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 golv, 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 fylla, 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 anlända, anlända, smutsig, smutsig, kock, kock, gris, gris, blomma, blomma, vänta, vänta, sova, sova, armbåge, armbåge, golv, golv, fylla, fylla, köpa,
Köpa. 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 Känsla. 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 Bra. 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 Stövlar. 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 Frukost. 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 Nu. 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 Falla. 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 Knä. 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 Arm. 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 Träffa. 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 Köpa. Köpa. Känsla. Känsla. Bra. Bra. Stövlar. Stövlar. Frukost. Frukost. Nu. Nu. Falla. Falla. Knä. Knä. Arm. Arm. Träffa. Träffa. Delfin. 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 Familj. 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 Socker. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig.
Mat. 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 Bra. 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 Lärare. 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 Skicka. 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 Skrika. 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 Bakåt. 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 Delfin. Delfin. Familj. Familj. Socker. Socker. Har på sig. Har på sig. Mat. Mat. Bra. Bra. Lärare. Lärare. Skicka. Skicka. Skrika. Skrika. Bakåt. Bakåt. Runt. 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 Lejon. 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 Ursäkt. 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 Prata. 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 Mor. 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 Hitta. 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 Häftigt. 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 Frånvarande. Frånvarande. Frånvarande.
Frånvarande. Dryck. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Runt. Runt. Lejon. Lejon. Ursäkt. Ursäkt. Prata. Prata. Mor. Mor. Hitta. Hitta. Häftigt. Häftigt. Frånvarande. Frånvarande. Dryck. Dryck. Använda sig av. Använda sig av. Lycklig. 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 Törstig. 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 Följ. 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 Stänga. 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 Studie. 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 Tå. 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 Fråga. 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 Mage. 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 Björn. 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 Skratt. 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 Lycklig. Lycklig. Törstig. Törstig. Följ. Följ.
Stänga. Stänga. Studie. Studie. Tå. Tå. Fråga. Fråga. Mage. Mage. Björn. Björn. Skratt. Skratt. Öppna. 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 Bakom. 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 Jacka. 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 Suddgummi. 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 Bära. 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 Gammal. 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 Ringa. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Kniv. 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 Mus. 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 Öppna. Öppna. Bakom. Bakom. Jacka. Jacka. Suddgummi. Suddgummi. Bära. Bära. Gammal. Gammal. Ringa. Ringa. Koka upp. Koka upp. Kniv. Kniv. Mus. Mus. Svår.
svår, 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 gaffel, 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 gaffel. Fläsk, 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 bära, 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 bära. Tala, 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 sitta, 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 sitta. Väska, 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 skära, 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 skära. Ung, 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 ung. Fånga, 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 fånga. Svår, svår, gaffel, gaffel, fläsk, fläsk, bära, bära. Tala, tala, sitta, sitta, väska, väska, skära, skära. Ung, ung, fånga, fånga, stark, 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 stark. Tand, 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 tand. Dansa, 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 dansa. Håll, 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 håll,
Tillbaka. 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 Uppsättning. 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 Myra. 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 Dyr. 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 Farfar. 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 Kör. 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 Stark. Stark. Tand. Tand. Dansa. Dansa. Håll. Håll. Tillbaka. Tillbaka. Uppsättning. Uppsättning. Myra. Myra. Dyr. Dyr. Farfar. Farfar. Kör. Kör. Dörr. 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 Ner. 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 Läkare. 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 Säga. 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 Byxor. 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 Rena. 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 Äta. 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 Ut. Ut. Ut.
ut, gråta, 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 leva, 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 dörr, dörr, ner, ner, läkare, läkare, säga, säga, byxor, byxor, rena, rena, äta, äta, ut, ut, gråta, gråta, leva, leva, när, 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 brun, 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 så, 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 börja, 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 våt, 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 lätt, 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 katt, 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 arbete, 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 get, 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 sax, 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 när, när, brun, brun, så, så,
Börja. Börja. Våt. Våt. Lätt. Lätt. Katt. Katt. Arbete. Arbete. Get. Get. Sax. Sax. Skriva. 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 Sätta. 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 Både. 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 Ensam. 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 Stå. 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 Snabb. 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 Grå. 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 Ansikte. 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 Lång. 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 Betala. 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 Skriva. Skriva. Sätta. Sätta. Både. Både. Ensam. Ensam. Stå. Stå. Snabb. Snabb. Grå. Grå. Ansikte. Ansikte. Lång. Lång. Betala. Betala. Svag.
svag, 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 klocka, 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 klocka. Beröm. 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 Bröd. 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 Studerande. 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 Volleyboll. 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 Dålig. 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 Dotter. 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 Sjunga. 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 Kropp. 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 Svag. Svag. Klocka. Klocka. Beröm. Beröm. Bröd. Bröd. Studerande. Studerande. Volleyboll. Volleyboll. Dålig. Dålig. Dotter. Dotter. Sjunga. Sjunga. Kropp. Kropp.